ett stycke jävligt viktig information. Så då kanske ni undrar, vad är den här viktiga informationen egentligen? Och det är, mina vänner, mina kära, kära vänner, att den 24 april så kommer äntligen, efter 50 år av väntan, min merch kommer äntligen ut den 24 april på splayshop.se. Det känns så jävla kul att äntligen kan släppa den och att ni som vill supporta mig kan klicka hem den här. Så just nu är det 4.20, men 4.24 kan ni klicka hem den här tröjan på splayshop.se. Så jag tänker att ni som är spekulanter på den här, ni som vill köpa en sån här, ska ge den en liten spin. Jag tänker, i och med släppet den 24 april, så tänker jag att jag äntligen ska svara på frågan vad det här står för och vad det här står för. Det är väldigt många som har spekulerat i vad det står, och det är väldigt många som har gissat fel, men det är några som har gissat rätt. Och jag tänkte nu börja med den här texten, sen kör den här. De hänger ihop lite på ett sätt, så att, ja. Det här är tillbaka på YouTube igen. Så jag säger inte det här längre, som ni kanske har märkt. Och ni som är nya tittare vet ju absolut inte vad jag snackar om. Men det är en grej i alla fall som jag sa jävligt mycket förut. Och ni gamla tittare, ni vet ju att jag alltid sa tillbaka på YouTube igen. Jag ska, det är lite mer text, men det kommer här. Jag tyckte det var så jävla snyggt att ha det här, för att det symboliserar min kanal väldigt bra. Men det skriker liksom inte, det här är YouTube merch, utan man kan om man vill supporta mig utan att man behöver skrika det till alla andra, om ni förstår vad jag menar. Man skulle kunna säga att det är lite low key, att det inte är ett stort ansikte på till exempel Pontus Rasmusson rakt på tröjan. Det är ingen som vill ha de kläderna. Jag tror att de flesta håller med mig där, att man vill hellre ha YouTuber merch som inte det står YouTubers namn typ, eller YouTubers ansikte mitt på tröjan. Man vill ändå kunna supporta YouTubers samtidigt som man får en tröja som ser bra ut, som man kan ha på sig som en vanlig tröja. Och det tycker jag verkligen att den här tröjan är. Det är ingenting som säger att det här är en YouTube merch om du inte vet att det är en YouTube merch. Och sen så bonusen på det är att den ser jävligt nice ut. Alltså designen är så nice. Så jävla nice. Jag tänkte att vi ska gå över till vad det står på här. Och det ser ut lite som webdings, wingdings eller vad fan det heter. Det är faktiskt inga konstiga tecken, utan det här är bokstäver som är spegelvända på andra sidan. Så om man håller för så här så ser ni att det står J är där. Där står det T, där står det P, där står det Y. Så det här är en liten fortsättning på det här, och det är, det går om flera gånger, så det är inte en så här lång förkortning. Det börjar i alla fall på T där. Tjenare, det är Johan här. Och jag är tillbaka på YouTube igen. Så det är en fortsättning, och det är hela mitt gamla intro som jag alltid sa. Och jag tänker att jag tycker det är en så jävla bra symbol för min kanal. För det, man skulle kunna ha en chill eller någonting, men jag tycker inte om det faktiskt. Och sen tror jag att det är ingen som är grunt med en frukt. Är det en frukt? Ja. Jag tänker det här är en snygg, simpel design som ändå symboliserar min kanal på något sätt. Så att ni som vill kan supporta mig genom att klicka hem en sån här tröja på splayshop.se. Jag har ju haft den här tröjan ganska länge. Jag använder den här som en vanlig tröja bara som jag har på mig. Den kan inte bara se ut som en vanlig tröja, utan den måste också ha samma kvalitet som en vanlig tröja. Och självklart så har den det. På Splay så testar de den här tröjan, och så jämförde de det med en Champion hoodie, och de kunde inte se vilken som var bäst kvalitet av de två. Och Champion gör ju alltså vanliga hoodies, så att det här är ju på den nivån. Och sen har jag även köpt en PewDiePie merch. Den kostade 250 spänn mer än min, och den var faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, ni får ju tro vad ni vill, men ska jag vara helt ärlig så var min bättre kvalitet än hans merch. Och då ska jag även tillägga då att PewDiePies tröja inte alls har dålig kvalitet. Så det är ju bara ett snäpp bättre på den här tröjan. Plus att den är billigare också. Så jag ska bara ge en snabb spin. Så när var det nu merchen kom ut? Just det, 24 april. Så 24 april på splayshop.se kan ni klicka hem den här tröjan om ni vill supporta mig. Så om ni vill, den 24 april på splayshop.se kan ni klicka hem den här snygga, det är väl subjektivt, men kvalitativa tröjan. Och genom det så gör ni min dag och supportar mig som fan. Det är så här jag gör för att få alla brudar också, by the way. Och så kommer de direkt. Och då menar jag inte att de kommer, alltså, och min nästa jävligt viktiga information,
Det kommer mina gamla tittare gilla. Det kommer mina OGs gilla. Då snackar vi gamla OGs. Och det är att jag har börjat göra GTA igen. Ja, jag har börjat göra GTA på min andra kanal. Varenda dag så lägger jag upp en ny GTA-video. Varje dag på min andra kanal. Johan Svaj heter den. Finns även länkar i beskrivningen. Så ni får jättegärna gå in och följa den kanalen om ni vill se sånt. Jag kommer inte bara köra GTA, utan jag kommer köra alltså spel på den kanalen. Just nu kör jag GTA, det är därför jag lägger upp det. Men jag kommer såklart köra andra spel, och ni får såklart föreslå spel jag ska köra, så ska jag se om jag kan lösa det. Så in och följ Johan Svaj på YouTube, så ses vi helt enkelt där inne varenda dag. Ja, varenda dag. Och jag har redan gjort varenda dag nu i 5 dagar eller någonting sånt där. Så ni får bara hoppa på tåget, så kommer vi fortsätta tuta vidare. Nej, fy fan. Så in och följ Johan Svaj om ni vill se spelvideos. Och om ni undrar vad videorna är på den här kanalen, så jobbar jag på en just nu. Det är väldigt fort att skriva manus och vad jag ska säga i den videon, för den är väldigt kontroversiell. Det är därför det tar lite extra tid. Alltså antagligen kommer jävligt många bli triggered av den här videon. Men jag vill ändå göra den här videon, för jag vill försöka jag vill ge er ett försök att försöka få folk att förstå. Det är en grej som jag vill få fram med min kanal, är att vara nyanserad. Jag vill att tittarna på min kanal ska vara nyanserade. Om jag säger någon dum åsikt, kommenterar man där nere och säger emot åsikten och inte säger du är dum i huvudet. Om ni förstår vad jag menar. Jag vill vara lite mer, för det är en grej som behövs här i samhället. We live in a society. Om du ser någon som har en annan åsikt än dig, så behöver du inte skrika på dem att de är dum i huvudet. Du kan läsa deras åsikt och sen skriva en snäll åsikt tillbaks. Det behöver inte vara snällt, man kan vara hård, men jag tycker det är jävligt viktigt att vara nyanserad. Och ni som går i skolan, ni vet ju exakt vad det här är. För nyanserad, då får man bra betyg, och jag vill att ni ska få bra betyg. Man ska kunna se från olika perspektiv, även om man inte håller med dem. Det är det jag vill försöka få fram med den här kanalen. Det är en jävligt svår grej att förstå, tror jag. Men det ska bli jävligt kul och intressant att se. Håll utkik för den videon, den kommer om några dagar, någon dag. 24 april, alltså 2020, kommer min merch ut på splayshop.se för er att klicka hem om ni vill. Och jag har även börjat ladda upp dagligen på min andra kanal. Ni borde följa mig på Instagram och Snapchat också, by the way. För där har de har redan fått reda på den här informationen om tröjan och så vidare. Och jag gör lite mer, jag filmar lite skojsiga grejer som man inte kan lägga upp på YouTube där. Så följ mig på Instagram och Snapchat, så ses vi helt enkelt där. Vi ses på min andra kanal, vi ses på den här kanalen snart. Så får ni ha det jävligt gött. Och här då.